Ja, vi är på resande fot. Vi är på en liten tour. Och ja, därför blir det här lite annorlunda med själva omgivningen. Och Hur har det gått? kanske ljudet också. Vi ber om Ja. ursäkt för det i förväg i så fall, men Ja, ja. det är lite som det är med alla mickar som vi har och alla sladdar och alla sådana här adapters. Jag kommer fram till att nästa gång, då tar vi med oss en ljudtekniker. Och ja, vi har väldigt många sladdar i alla fall, mycket adapter och mycket olika saker har vi. Ja, men ja, det är inte alltid som tekniken gör som vi vill. Nej, så kan man säga. Du, Kan man. hur har den här touren gått? Den har gått lysande. Så här. So far so good alltså. Bättre än någonsin. Ja, så har det varit. Så är det faktiskt. Fantastiskt, skulle man kunna Fantastisk säga. publik. Många är det. Alla är entusiastiska. Helt otroligt att Sådär. se vilken uppslutning, Ja. vilken entusiasm, vilken vilja och glädje. Och vilka arrangemang än så länge. Alltså. Ja, Folk har. fantastiskt Ja. alltså. Ja, det drar fullt och det är hur entusiastiskt som helst. Ja. Det finns faktiskt inget negativt alls att säga. Det är bara superlativer i alla led. Och ja, lite mysdags då. Mysdags så här på måndagen. Ja, vi skriver den 30 augusti 2021. Och då minsann, då är det som vanligt. Då blir det måndagsmys, fast idag blir det baklänges. Blir det hållet istället. Ja, men vi börjar väl någonstans här i världen. I Afghanistan kanske. Vi kan börja Afghanistan. Det Det är kan man ju göra. ett hett ämne idag. Ja, det verkar vara det. USA gav talibanerna lista med namn på afghaner. I princip en dödslista hävdar man ju då på olika håll i väst att det har varit frågan om. Och hur är det egentligen med talibanerna? Det är bra med talibanerna. Ja. Ja, faktiskt. Det är bra. De har ändå påpekat själva att de har lärt sig massa saker och utvecklats de senaste 20 åren. Ja, Har men de så. gjort. Ja. Så. Och det lär vi nog få märka av helt enkelt. Det lär vi märka av, Det är ja. helt jävla säkert. Det är helt säkert, Faktiskt. ja. Och det verkar som någon har tänkt till här och Det planerat. verkar som någon har sett till, tänkt till, ja. Och det verkar inte vara Biden som har gjort det, om vi säger som så. Nej, det Nej. verkar inte som det faktiskt. Det verkar inte som det. Nej. Ja. Du, det kommer på tapeten hela tiden. Det här med den här biometriska datan som de lagrar. Ja. Det verkar inte vilja släppa. Nej, den är med hela tiden, är den. Faktiskt. Det var ju redan på fiskögats tid i Uzbekistan så höll man på med det där. När man kartlade befolkningen. Tror du de har fortsatt med det? Nej. Det Det var vet inte första och jag. enda gången. Ja. Ja, absolut. Jag är helt Ja. övertygad om Ja, detta det tror jag också faktiskt. Ja. faktiskt. Nu är det bara de jävla telefonerna som går runt och. Ja, det är bara de som håller på med det här. Precis, Ja. precis. Som sagt var, de har utvecklats och lärt sig. Ja, så är det ju. Så. Absolut. Nej, det kan inte bli bättre. Inte mycket, Succén är med given. tanke. Ja, Ja. absolut. Ja. Jaha, och Facebook, de har då, ja, infört sån här biometrisk data och ansiktsigenkänning på 200 000 sydkoreaner som inte bara har pysslat med en del handel med sina barn då och precis som svenskar har varit väldigt intresserade av den businessen alltså. Och ja, det här kanske, jag vet inte, är det här bra eller är det bra för integriteten? Nej, det kan man inte ens säga. Man kan Det säga kan man att inte säga. har det egentligen tidigare funnits många diktatorer som har haft den typen av resurser? Jag kommer inte på någon. På Nej. rak arm så. Nej, inte Det jag. gör jag inte. Nej. Nej. Men det är ju demokrati och Ja. humanitär stormakt och Ja. Absolut. västerländska värderingar och så Annars vidare. hade du någon sagt något. Ja, men eller hur? Ja, jag är helt Självklart, självklart. övertygad. Ja, nej, det är ju lite tråkigt det där. Ja, vad ska vi säga? Nej, Ja. det är bara så här, biometrisk datalagring, Det verkar vara något på vi tapeten kommer här. få höra mer om det också. Det är mycket som kommer tillbaka hela Det, tiden. jajamän, Ja. Vi verkar vara just i det tidevarvet, liksom just i den punkten. Där det liksom går ja. igen sen. Vi är fram på hösten, då kommer repriserna, vet Ja, det du. är så. Ja. Ja. Ja, det är uppenbart att det är så på det viset. Jaha. Ryssland tycker att Facebook är fantastiska naturligtvis och De är fulla av ja, beundran. de är fyllda av beundran som sagt var över att man sitter och skickar de här data man samlar in på Facebook kors och tvärs över hela planeten eller noga räknat. Det är väl till ett och samma huvudlager man kör kan man säga. Så är det då. Lite grann så vilka, vad det nu kan vara Det någonstans. verkar vara det där med datalagring och något slag att det
när det verkar gå igen liksom. Ja, ja. Men hade inte vi någon jävla lag kring det där med FRA? Vi har en jävla massa lagar bland annat. Ja just det, så var det va. Det var väl där någonstans, var inte han Edward Snowden inne på lite grann på det där, att det kan man ju faktiskt kunna tänka sig skulle eventuellt kunna missbrukas. Men han är lite konspiratorisk av sig, den killen. Ja, eller hur? Det är han ju faktiskt. Kan så vara. Alltså, men med det sagt så han behöver inte ha till för den sån. Det har ju faktiskt hänt att det visat sig att konspirationer har varit. Just konspirationer. Ja, inga teorier utan fakta liksom. Konspirationsfakta. Ja, det sägs ju det att Facebook och Twitter, de här är uppfunna av undertjänstkollektiv och blir övervakning med. Ja, så kan det vara så? Ja, så mycket elakt skvaller alltså. Men ska de få skulden för allting, de stackarna? Ja, faktiskt. Det verkar nästan inte bättre. Ja, nej, jag vet. Whatever liksom. Datalagring igen. Ja, datalagring. Och gissa om vi har serverhallar i det här landet och gissa om vi har en FRA-lag. Mm. Alla andra länder där är det lag på att de inte får liksom lagra allt för länge och hej och det här landet är det lag på att du måste lagra det. Det är lite udda. Så, ja, är väldigt udda. Det är kanske därför Ekobrottsmyndigheten aldrig lyckas sätta dit någon. De är till för att inte sätta dit någon. Så jävligt kan det inte vara. Det hade ju Det hade varit för dumt. Då hade någon sagt okay. I Kina har de i alla fall inga problem med den djupa staten. Så den förre chefen för korruptionsgranskning i det kinesiska samhället. Han blir då åtalad för att ha tagit lite muter på ungefär då 71 miljoner dollar. Det var ju ganska liten tog betalt ändå. Hyfsad summa. Men i för sig, till hans försvar ska vi säga så att det var över ett par decennier i alla fall. Liksom. Ja, det var inte på en dag. Nej, det var inte på en dag. Det var inte veckolönerna. Nej, alltså, det var det inte. Utan, nej, det är sant. Det tog några decennier att dra ihop. Han hade hållit på en stund. Alltså. Så är det. Ja, och så vidare då. Men den djupa staten finns inte i Kina helt enkelt. Nej. Då hade vi vetat om det. Och då hade någon sagt det. Den finns bara i Sverige, för det har Peter Hultqvist sagt. Ja, för den finns ju inte här, säger Kent Werne. Ja, det är klart. Om Kent säger det så... Det är tungt vägen. Ja, det är det. Alltså, absolut. Det är en pianist av rang. Alltså. Ja, ja, jag menar, man får ändå säga att med Hultqvist, han är ju politiker. Det vet man hur trovärdiga de är. Ja, eller hur? Ja, så. Precis. Så Werne är ju liksom... Werne. Mm. Men vi ska inte raljera med Kent. Han kan mycket väl ha gjort den här insatsen av helt andra skäl än vad människor kanske förväntar sig. Det ska inte utesluta. Så kan det väl vara, ja... Det här är väl lite speciellt alltså, kan man säga. Jag har en brittisk familj då, eller engelsk familj, som inte är så nöjda med det här med 9-11. De tycker att de har bevis för att de här blev sprängda alltså. Ja, alltså vad jag förstår så hänvisar de mer eller mindre till naturlagar och sånt. Ja, eller hur? Ja, men de är ju inte överklagningsbara, va? Nej, det är de inte. De är liksom på något vis... De är ju bara... Absolut. Ja, eller? De är väldigt de är så absolut. Vi närmar oss ju det här tillfället då, 9-11 igen då. 20 år. Vi gör det. Intressanta tider, skulle man kunna säga. Faktiskt. Ja, Danmark bestämde sig att stänga covid-19-butiken dagen innan. Ja, var färdig haft det. Men det... Nu är de fullvaccinerade allihop. Nej, så är det inte. Men de lägger ner det i alla fall. Just. Fantastiskt. Helt enkelt. Nej, men de är engelsmännen då. De är inte helt nöjda med den officiella förklaringen. Och som sagt, de hänvisar bland annat till naturlagar och fritt fall i hus som faller. Ja. Ja, men det är ju så dumt, så herre jävlar. Och då menar jag inte den engelska familjen. Jag menar den officiella förklaringen. Ja, men lite så. Ja. Jaha. 77-årige Kennedy-mördaren kan friges på sitt 16:e försök. Ja, det här är ju lite märkligt överlag med familjen Kennedy och den verksamheten som de har bedrivit och drabbats av. Det är ju lite dubbelsidigt, ska man väl säga också, först och sist. Det har inte alltid varit glittrigt och glansigt, om vi uttrycker oss lite hovsamt kanske. Det smugglades lite sprit där också. Ja, det kan ju du dela om. Nej. Du sa ju det, att du hade smugglat en flaska en gång. Jag ljög. Ja, det är bra. Det vet jag. Jag kan inte lita på det. Du ljuger hela tiden också. Så, ja.
Ja, den här 77-årige Kennedy-mördaren och familjen Kennedy och förehavnena kring familjen Kennedy, det är ju någonting som det ligger också lite i tiden med CIA och uppkomsten av de diskussioner som pågår då kring Kuba och så vid Kubakrisen då till exempel och kalla kriget, Vietnamkriget och så vidare som vi har tagit upp nu på de här senaste föreläsningarna som kommer i någon sammanklippt form när vi är klara med turnén istället. Och vi har som sagt påtalat det här ganska länge nu att det är mycket som konvergerar. Det här går ihop nu och det blir ju allt mer tydligt. Inte bara för dig och mig som sitter här och glor. Och det till och med blir tydligt för dem som går på föreläsningar och tycker att det här är ju lite konstigt att inte folk fattar det här nu. Men så är det som sagt. Det får man ta i delar och man kan inte ta mer än vad folk klarar av att tugga i sig och svälja. Helt enkelt. Och sen får man anpassa det här lite efter. Ja, det går liksom inte att trycka ner en hel skinkstek i halsen på någon och tro att det här ska gå bra. Det gör det ju inte. Utan, ja. Små delar som tuggar ordentligt. Ja. Uh-huh. Mm-hmm. Så. En gång med pappa också. Mamma och morfar också. Mm. Men, vad händer då egentligen? När det här ska ske? Då kommer Damberg som en räddande riddare i skinande vit rustning. Ja, men eller hur? Mm. Som en folkets hjälte träder han fram och öppnar för mer avlyssning. Ja, precis. Jag hör. Då börjar skiten vina, tänkte jag säga. Inte vitrustning som skiner. Då viner skiten i luften. Det kan man säga. Och han står ju framför några kurvor där då. Ja. På den här bilden. Ja. Och det var ju lite faktiskt då regeringen öppnar för mer avlyssning. Ja. Naturligtvis av kriminella gäng då. Ja, för det är ju så att de är ju kriminella redan innan de är, så att säga, domar avkunnas. För att fastställa huruvida de är kriminella eller inte. Nu skulle man faktiskt kunna dra det så långt att i det här landet har vi så gott om lagar och skit. Så det går inte att inte vara kriminell. Ja, men det finns inte en människa i landet som inte någon gång har brutit mot en lag. Utan att de ens vet om det. Vem har det kört för fort? Alla är kriminella. Men som sagt, i det här landet har vi ju det lilla problemet att folk har ju en idé om att faktiskt de här samhällsbärande strukturerna är till för samhällets skull och inte för någon annan. Ja, då lider de av något annat skäl. Och det här kan man ju säga att när regeringen öppnar för mer avlyssning innebär att polisen kan komma att få avlyssna kriminella gäng utan konkreta bevis för det. För då, man kan ens säga så här att en from och till och med naiv förhoppning är ju då att människor kanske skulle reflektera lite över det här och kanske tycka att det fanns en risk eller förelåg en risk i vart fall för ett visst godtycke i formen av utövandet här. Alltså det är ju någonstans så att om de ändå får lyssna lite hur de vill så, ja, vem vet vad de lyssnar på, de här poliserna. Det kan ju vara så också att poliser är människor bara. Det kan vara så. Det kan man faktiskt misstänka. Är det någon som på allvar skulle vilja ha Kapten Klänning snokande i, ja, bland underkläderna hos frun eller motsvarande sådär. Ungefär så. Mm. Jag vet inte. Det gör jag. Ja, det är bra. Och mitt svar är nej. Ja, så du säger så. Ja, jag är så kategorisk. Jag ser grinig om alltså. Ja, precis. Som sagt, vi har varit och turnerat i fredags och i fredags igår. Var vi i Segerstad och igår i Stenungsund. Fantastiskt. Stort tack till alla som var i Segerstad och alla som var i Stenungsund igår. Oh, ja. Helt otroligt. Mm. Alla som var där kunde konstatera att fantastisk stämning. Mm. Fantastiskt. Mm. Jättebra. Det här kommer bli jättebra. Men som sagt, vi kan inte slappna av. Vi kan inte sätta oss ner och vänta på att det här ska ordna sig själv. Mm. Vi måste fortsätta upplysningsarbetet. Det är bara genom att samhället utvecklas som vi kan åstadkomma en förändring värd namnet. Och samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Mm. Det är samma gamla visa. Jaha, ny Finlandsfärja över Kvarken. Mm. Mm. Har du seglat på Kvarken någon gång? Jag har varit där uppe och rotat både på sommar och vinter. Och... Jaha, ja. Har du smugglat något där då? Nej, inte aldrig. Och ingen idé? Jo, det var det. De andra gjorde det. Ah, ja, det såg jag. Mm. Så det fanns nog en viss marknad. Det gjorde det nog, men så säger jag... Nej, jag vågar liksom inte. Jag... Auktoritetstroende är rädd för tullen. Det vet man ju, tullen. De är inte att leka med. Men på lite folk. Mycket på lite folk det där. Jo då.
Ja, precis. Där, ju högre upp man kommer i hierarkin där i den myndigheten. Har inte kontanterna eller var inblandad i en sväng? Lite grann. Han var lite chef ett tag. Och, ja, så det var otroligt alltså. Vilka grejer. Du, den här före detta presidenten Donald J. Trump alltså. Han börjar låta lite yvig nu tycker jag. Alltså, han säger att om demokraterna kunde bekämpa eller kriga alltså lika bra som de utför valfusk alltså. Ja. Ja, de har inte haft några problem, säger Trump. Vad menar de egentligen? Ja, alltså det är ju svårt att liksom ta den. Han tycker det har varit valfusk och han tycker inte de gör bra ifrån sig när de lämnar Afghanistan. Vilket som av en konstig slump han bäddade för det lämnandet. Ja, men lite grann. Ja visst. Ja, så är. Men han får inte skulden. Nej, det är Biden som beskriver. Jag tror aldrig jag har sett en amerikansk president bli så hudflängd i internationell media som Biden blir just nu. Ja, och han knallar vidare och somnar när han sitter och pratar med premiärministern i Israel. Han tar emot döda soldater från Afghanistan och ställer sig och kollar på klockan. Och han är helt suverän. Ja, men han gör lite udda intryck. Han gör ett väldigt udda intryck. Men det är lite trevligt. Ja, alltså det är en intro jag tycker om. Alltså. Ja, faktiskt. Det blir en ganska bra optik. Det är mycket, mycket bra optik på det här. Ja. Det handlar om optiken. Det handlar om att skapa en bild. Det handlar om att människor ska förstå. Mm. Att de själva ska se bilden och sätta ord på bilden. Så att de kan kommunicera sina egna tankar och känslor kring sin upplevelse av det här. Mm. Det handlar om att skapa ett opinionsbildningsklimat som är mottagligt för nästa steg i utvecklingen. Hela tiden. Om och om igen. Och vi har en bit att gå, tror jag. Vi har en bit att gå, ja. Faktum är att vi har hela livet att gå. Och så kommer det alltid vara. Ja. Alltid. Ja. Ja. Det är så. Det finns liksom inget mål i det här. Men alltså det är som det, så här. Det kommer resa med målet. Det är mening med livet. Ja. Nu har vi lite uppförsbacke fast nedförsbacke. Upp- och nedförsbacke. Det är det, upp- och nedförsbacke, ja. Det har vi nu. Ja, det var svenskt. Ja. Jaha, så blir det sociala livet i höst. Säger experterna då. Och det är ju Tengil och gänget som vanligt som är i farten. Ja, man får ju tacka och hoppa och buga så vi vet hur vi ska bära oss åt det socialt i höst. Ja, precis. Mm. Alltså, för det är ingen chans faktiskt att den geopolitiska utvecklingen spelar en roll här i Sverige. Vi kommer inte påverka det. Nej. Vi är ju för fan en humanitär stormakt. Det påverkar ingen omvärld. Men man ser liksom vissa blyga tecken någonstans. Ja, nästan lite järtecken. Det är klart att det är liksom bara antydningar, inget stort. Men det börjar ändå vara lite grann så att det börjar peka in lite grann. Det kommer här och där och sådär. Men igen va? Världen är full av konspirationsteoretiker. Ja, men så är det. Och jag menar, det är klart att den som inte har skulden måste ju peka på någon annan. Ja, men så är det ju. Och då det räcker inte att hålla på med argument i sak. Nej. Och jag menar, vad kan vara ett lämpligare offer för det? Att ta på sig skulden, ett litet neutralt land. Liksom, annars som inte kan försvara sig eller någonting som är fredsälskande. Ja, men liksom, precis. Aldrig sålt vapen. Nej, det kan du ha rätt i. Ja, jag tycker det är fan lite tjompigt att hålla på. Hur länge tror du det här håller på? Ja, frågan är om det ens någon gång har funnits något annat. Jag vet inte, det kommer sådana här konstiga eller informationer, svävande lite antydningar om att det här har hållit på rätt länge. Mm. Man börjar påstå från olika håll liksom att vikingarna har varit i Sydamerika 4 år innan Columbus. Mm. De kanske seglar, men det kan ju ha varit så. Man vet hur går... Alltså det är väldigt svårt att veta som svensk, för det finns ju i stort sett ingen dokumenterad historia om detta. Men hur kommer det sig att Dick Harrison inte har forskat reda på det här egentligen? Han har inte haft tid. Nej. Han har varit upptagen med annat. Ja, precis. Tjäna pengar typ. Ja, men lite så. Han har professorat runt. Liksom. Han har professorat runt, ja. Mm. Så är det. Och han har varit mycket på tv. Ja, det har han. Han gillar det. Så, jag vet inte om han gillar det, så nu kan jag tvinga honom. Kanske. Men det är ju bra sätt att sälja böcker, va? Kent Werner har ju också varit på tv och sådär. Och han sa ju rätt upp, han får ju inget för det. De betalar taxin och så får han kaffe.
annat får han. Jaha. Jaha. Jag sa, jaha. Mm. Ja. Så jag förmodar det samma för Harrison liksom. Ja. Ja. Det är ett knepigt gäng det där. Så svårt att veta om de verkligen menar allvar ibland. Alltså. Oh. Du, på tal om lite mera hardware då, om vi säger som så. Mm. Det här beslutet om ett eventuellt åtal mot den här Brigitte Bonnesen i Swedbank Harman. Alltså, är det liksom någonting som spelar roll kanske? Det kan man misstänka, det tycker jag. Men borde inte hon ha lite insikt av henne, liksom, borde inte, vad hon har hållit på med? Det är ju väldigt konstigt om hon inte har det med tanke på positionen hon hade. Alltså hon borde, men de kanske blåste, de kanske fick agera målvakt utan att veta om det. Ja, men det vet man ju inte. Det vet man inte. Ja. Men om man tänker så här, om den här, nu, den här skrönan om att hela det här upplägget kring det här valet och hela skrönan kring det här covid-19-historien och det här är liksom en stingoperation, och då är den förmodligen inte så planerad 3 veckor innan den börjar, utan det kanske lite längre än så då. Ja. Vänt, fyra dagar till. Ja. Ja. Kan det inte vara så då att den här Brigitte Bonnesen kanske, hon har ju ändå suttit på Swedbank, och om inte missminner oss helt så var väl ändå Swedbank inblandad i någon form av penningtvätt här, va? Eller nej? Jo, men det sägs så. Det sägs så, ja. Precis. Det finns det uppgift. Ja, men så, eller och möjligen skulle man ju kunna tänka sig att en bra grej att ha som till exempel för små institutioner som SEC eller amerikanska IRS och så här. Mm. Det skulle ju vara fint att ha en sån här figur då som Bonnesen. På insidan. På insidan så att säga. Ja, och som så att säga agerar lite innan det kommer ut att det här är känt. Mm. Det skulle man kunna säga vore en bra grej. Alltså. Mycket bra. Ja. Det varit, lite grann som den här gamla fina informatörsverksamheten som svenska polisen började bedriva på 90-talet. Det är lite grann samma sak fast i en något större skala och på en större skala och en större omfattning skulle man kunna säga då. Det känns ju som att man får nästan intrycket av så här känslan att de, men om de inte kom på det däremot, då skulle man nästan kunna tänka sig att det är någon form av strategisk miss, va? I planeringen. Ja. Då skulle det liksom annars vara det. Ja. Så det här beslutet om eventuellt åtal mot Bonnesen kan dröja. Mm. Och det kan man ju tänka sig kan finnas lite olika skäl till. Och om det blir så att det blir ett åtal då i det här fallet, då är ju hon naturligtvis tvungen att vittna under ed i det här. Och förhörd under ed och sådana grejer. Och bli korsförhörd och sådana grejer. Och då måste ju hon svara sanningsenligt. Och det lär ju liksom kanske inte vara i svensk rättssal då. Ja, det skulle man väl i och för sig kunna tänka att det är, det skulle man i och för sig kunna tänka att det blir, just därför att det kan ju vara så att det internationella samfundet faktiskt är intresserade av det svenska rättssystemets verkliga funktion, alltså vad innebär det här för någonting, är det här ett seriöst rättssystem som man ens ska tillåta i det internationella samfundet om man ska hålla på med samarbete och såna här grejer, och det kan ju vara, jag säger inte att det är så, men man skulle kunna misstänka i vart fall att det finns ändå, eller det borde finnas några uppgifter som Brigitte Bonnesen sitter på som kanske inte är så där helt lyckade för alla parter i övrigt i det svenska samhället, skulle man väl nästan kunna säga. Ja, man kan ju säga så att det dröjer mot åt henne. Det skulle kunna bero på något annat än att hon inte är samarbetsvillig. Det skulle man kunna säga. Det skulle man kunna säga. Mm. Det kan ju bli riktigt dåligt det där för många. Det hoppas vi. Ja, det ska ju inte vara så. Jo då. Ja. Jo, det, fan, du, det är måndag då, vi har många mil i kroppen. Hör, så. Det här rättssystemet alltså, där man skriver lagar och skriver lagtext och sådär. Alltså. Mm. Alltså, det är korrekturläst nog va, innan de, tror inte, de skriver utkast till lagar och sånt. Det måste vara några stycken som korrekturläser, va? Ja, det borde man ha. Tror det i alla fall. Man tror. Kanske har rättsstavningsprogram bara. Ja, det kan vara så simpelt faktiskt att de överlämnar till datorn. Jag vet inte hur det kan bli så här annars. Alltså. Parkeringsböter stryks efter fel från regeringen. Mm. Och varför stryks det? Ja, de hade för många ord liksom. Det var ett vara för mycket där. Ett ord för mycket. Finns det på fler? Finns det fler som har ställt det? Det vet vi ju inte. Nej. Nej. Men det kan vara viktigt det där med orden alltså. Ja. Inte minst inom juridiken naturligtvis. Men det är nästan viktigare än inom ekonomin. Ja, för att bankprosa är fint. Bankprosa är grejer. Det har inte mycket med siffror att göra. Nej. Nej. Nej.
Har det inte. Men kan det vara så att den här typen av ja, vad ska vi kalla det för? Misstag. Mental träning av den svenska befolkningen. Kanske. Att det här är någonting som man har helt enkelt gjort nu för att göra folk eller människor uppmärksamma på att det här är kanske inte så helt jävla lyckat ur alla perspektiv. Kan det vara så? Det kan det vara, men jag vet inte. Alltså, men i så fall, det har varit lättare att bara säga det rätt ut. Ja. Men vi har fuskat hela livet. Ja, hela exakt. Tiden, ja, precis, ja. Det hade varit lättare. Ja, det var ärligare på något sätt. Liksom, så. Så man, ja. Nej, det är nog en engångshändelse utan större. Ja, men det tror jag också. Du, sen kommer vi på tal om mustascher, va? Då, och Bolton är en favorit på många sätt, även mustaschmässigt. Ja, ja. Ja, det är John Bolton och det här med dubbelspelet hos Pakistan. Det är ju... Han har ju liksom alltid uttryckt sig väldigt, vad ska vi säga, frankt. Det kan man ju säga så här att tidigare har det varit lite sådär, lite folkhemsbuskis över hans agerande med de här kollegieblocken under armen. Ja, det står att 5000 personer dit. Ja, en modern klassiker alltså. Det var bra. Mm. Men han rullar vidare. Ja, det kan man ju säga. Det är lite speciellt får man tycka utan att skämmas. Han tycker helt enkelt att talibanerna har gjort en massa dåliga saker och grejer. Och så beskriver han vad USA har agerat i det här. Och, man kan säga att det är nog inte så många demokrater som är glada av att han säger som han gör just nu i alla fall. Medan de tidigare tyckte han har kritiserat Donald Trump och tyckte han var jättebra. Mm. Nu är det sådär lagom roligt i den meningen skulle jag vilja påstå. Så det blir? Ja, jag vet inte. Kanske någon hade tänkt till där. Ja, då har folk verkligen tänkt alltså. Det... Ja, men det var ju ändå rätt många som tyckte liksom. Titta kanske så klubbskallen som står där med han, kollegieblocket under armen och till och med glömt att vända det. Han är nationell säkerhetsrådgivare därför han texten utåt. Så alla på... Ja. Trump sa ju till och med att det var den dummaste människan i hela Washington, tyckte jag. Och en annan tänkte jag, men det var inget överspel. Nej. Och vi har väl en hel del att ta tag i, som sagt. Och det här med cement i under dojorna, eller så med folk sitter ju och har cementskor, alltså, eller cementkepp som tittar inte upp, helt enkelt. Och i då... Svenska medier i Expressen då i ledare så skriver man så här att kvar med tvättad hand står den svenska regeringen som ogenerat ryckt undan svenska medborgare deras rättssäkerhet. Garanti att lagen gäller lika för alla. Vi kommer tillbaka till det där. Hur kommer det sig? Varför kommer vi? Det verkar liksom, i alla fall. Alltså, just det slags beteende som Sverige har krävt av EU måste leda till indragna EU-bidrag när det sker i Ungern eller Polen. Vi får hålla tummarna för att inte miljöminister Per Bolund, om detta slutar EU-domstolen, säger alltså, slipper stå och förklara hur rättssäkerheten måste sättas ur spel för att ge oss ett lägre pris på cementen. Någonstans i det här känns det som att det är ett anslag av uppmaning till uppvaknande av befolkningen. Va? Alltså, nästan. Alltså det är mycket med det här rättssäkerhet och rättssystem och här. Och sen, men det är också lite lustigt tycker jag när de skriver garantin att lagen är lika för alla. Har inte vi en kung i det här landet? Jo, det är så vitt det är känt faktiskt. Och så vitt jag förstår så är han... Han är väl inte så mycket, han är väl lika mycket kung som Biden president. Han är så alltså, men han har ju sin titel. Men det har ju Biden också. Han har fått av tidningen alltså. Men liksom, grejen med kungen är ju att han har ju åtalsimmunitet. Vi kommer ihåg från Haijby-affären. Ja, och om vi kommer ihåg. Om vi kommer ihåg. Men alla är lika för inför lagen. Utom några som är mer lika. Ja, en del är mer lika än andra. Ja, och mindre inför lagen. Fick vi in lite George Orwell också. Jaha, precis. Jaha, och de här William och Kate kommer att flytta närmare drottningen i förberedelse för en mycket mer senior roll, säger en rapport gällande det brittiska hovet. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Vi har naturligtvis tagit upp det här och de ska flytta in i ett litet fint hus
inte vilket jävla skithus som helst. Alltså. Det är mer än tvårum och kök. Det är det huset där ja, man, vi, någon skallade så här en gång. Att, minns ni vad vi vore rörda av den allt för tunga börda? Som kung Edvard VIII bar på sina flotta smokingaxlar. Ja, sådär. Och det här är ju en historia. När han väl fått konan så började det klia efter kronan. Ja, precis. Och ja, viga in en och annan liten hängbro. Ja. Och det här är ju en lång historia och vi har kört den massor med gånger. Och det är väl bara att söka på Edvard VIII på karlnorberg.se. Och dessutom så kan man ju lyssna på Carl Gerhard i det här. Och så om det slumpar sig och han får tid. Mm. Till exempel. Och där får man med både Franco och Italien. Ja, ja, den en, rad en rad olika geopolitiska utvecklingsförlopp som är värda att känna till just nu. För det här är det som kommer tillbaka. Det är inte riktigt utklarat det här med hur historien har varit egentligen. Och det helt och hållet, måste så att säga sättas något mer i sten just nu. Är det en brulépudding i mikrovågsugnen? Det måste vara lite mer konsistent än så. Eller? Ja, just nu påminner det mer om en svensk ryggråd. Ja, och hur som helst, de här kungligheterna, eller vad fan vi ska kalla det för, William och Kate, de ska då flytta in i någonting som heter Fort Belvedere och det är ett klass 2-listat ut med torn mot södra änden av Windsor Great Park där kung Edvard VIII, drottningens farbror, signerar sina abdikationspapper 1936, de där som det börjar klia efter den här kronan, de börjar klia efter den när han hade fått den här konan, ja, precis. Och ja, vad ska man säga, den här konan är också en sån figur här i världen som måste kunna uttryckas vara ditsatt med, det är ju lite sådär med lite Barbro, eftertanke för det. Ja, ja, jo, men precis, det är inte alltså möjligt att det är så, ja. Faktiskt. Det är lite Barbro Enbom-varning där var nästan, i bakgrunden. Ja. Det vill jag nog påstå. Och ja, det är ju lite trist historia kanske. Det här kommer att komma upp och jag tycker det är en rolig historia. Kopplingarna till Coburg-Gotha, samröret med nazisterna händelsevis. Ja. Och allt det här kommer givetvis att komma upp i den delen. Och det finns ingen diskussion om. Så är det bara. Jaha, utvisades för brott, flögs till Sverige. Ja, och ja, det är ju, ja, de utvisades till Afghanistan och de kom tillbaka. Och hur det ens blir möjligt, kanske de skulle kunna hjälpa till att förklara. Ja, är det några som borde veta så är det. Men någon kan man tycka. De har ju ändå varit lite inblandade där. Ja, men eller hur? Alltså, hela, det här, inte bra. Hela det här, vad ska vi kalla det för? Underrättelsetjänstkollektivets ja, tolkavdelning, höll jag på att säga. Ja, men det är bra. Tolkavdelning. Ja. Tolkverksamhet, tänker jag. Men, de börjar förmodligen bli rätt språksamma nu. Ja. Mm. Ja, men det är helt gärna då. Så börjar de bli det. Då börjar de förstå att de ska göra någonting annat än vad de gjort tidigare. Mm. Mm. Ja, men man kan fan misstänka det alltså. Det kan man göra. Mm. Jaha, och då kommer vi till det här då. Kamala Harris. Mm. Och här någonstans trodde vi liksom att vi skulle slå en bräsch in i medvetandet hos människor. Det gick som vanligt. Det var som i krig. Jag tänkte ju säga, du gjorde en ny krig i andra ord. Ja, nej, men de här bröderna Dahl då som fanns då i under förra seklet som var en utrikesminister och en CIA-chef och tidigare. Ja, vi har pratat om dem lite grann så där. Och det här Kamala Harris nu, hon har ställt sig framför en staty av Ho Chi Minh. Och det här är i svensk historia någonting väldigt viktigt då, för det här handlar ju då om Olof Palme och allt det här som har varit. Och kanske framförallt så handlar det om någonting annat också. Och det handlar om när en NSA-chef William Odom 1986 kallade till sig biträdande CIA-chefen Robert Gates för att ställa en enda fråga. Alltså. Who told the Kong about the cry AG? Alltså det är kryptograf AG, det här århundrades underrättelsetjänst kupp eller skandal eller vilket man vill kalla det för. Hagelin. Och Boris Hagelin som startade det här, han kom ju från Investor, han finansierades av Investor, han köpte det här och
hans största fina stora affär med Frankrike, den får man nog påstå var riggad för Investors räkning, eftersom Ericsson fick tillverkningen av de här kryptografmaskinerna. Det kan man ju tycka är lite sådär, men sen så gjorde man aldrig något mer med de här kryptografmaskinerna, typ avlyssna någon annan, så det bara blev så ändå. Det var någon annan som gjorde de här grejerna hela vägen. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Den här teatern man spelade upp kring det här Vietnamkriget, där då Vietcong hade tillgång till kryptonycklar och till och med maskiner då, enligt uppgift, för att se till att det blev lite jämnare i kriget då, så att säga, kunde dra ut på tiden och så här, för det gick ut på att sätta igång en offentlig konsumtion, precis som vanligt. Och ja, i slutet av september 69 fattade Sverige beslut om bistånd till Nordvietnam, och konsekvensen blev att USAs president Nixon beordrade att de diplomatiska förbindelserna med Sverige skulle skäras ner så mycket som möjligt. Ett beslut som sedan mildrades när Nixon förstod vad han hade emot sig, skulle man kunna säga så här. Inte osannolikt. Nej. Och sen förstod han det ännu mer. Ja, det blev bara mer och mer tydligt. Även om det i och för sig var så att det var Kissinger som berättade för Nixon att de här kupperna i Sydamerika, vem det var egentligen som låg bakom det här, det hade inte Nixon så stor aning om, sägs det i alla fall. Men oaktat det så är det här någonting som kommer tillbaka nu. Och det är helt jävla säkert också. Jaha, vi har en hel del att ta tag i. Som sagt, det har vi sagt några gånger och det blir inte mindre. Kubas centralbank erkänner bitcoin, kan man ju säga i de här sammanhangen när det gäller Vietnam. Och man kan säga att Kubakrisen var en del av det kalla kriget, och de intressenter som fanns inblandade i det där, det var de var de var. Och som vanligt, och nu, ja, nu kommer Kubas centralbank, som är alltså en del av det här centralbankskollektivet. Mm. De kommer på att nu ska vi använda bitcoin. Det kommer de på. Det verkar ju jävligt seriöst. De är El Salvador. Ja, men man kan väl säga så här. Den här kulissen på Kuba, den har aldrig någonsin varit vad den har sett ut att vara, såklart inte. Och det gäller ju över hela världen, men bara på lite olika sätt och vis, kan vi ju säga. Den ser ljus ut framtiden för den kubanska centralbanken. Nej. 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 Jaha, det här är lite kul alltså. En kinesisk miljardärskådespelare som, ja, hon har för många fans som är ja, oliktyckande, kan man säga. Det är liksom samma, lite samma sväng som man kör här i det här landet eller man kör i västvärlden. Men man vänder på det här helt enkelt, och hon är väldigt rik, den här skådespelerskan också, och hon, ja, vad ska man säga, hon har gjort väldigt kloka investeringar då dessutom, och man ska väl inte ringakta hennes, så att säga. Nej. Ekonomiska, analytiska förmåga, det tror jag inte. Nej. Men en del har ekonomiskt sinne, en del har inte. Ja, ja visst, alltså, hon är ju då affärskvinna, filmregissör och popsångerska. Och den här mångsidigheten är den verkliga källan till hennes massiva rikedom. Hon är känd som en av Kinas rikaste underhållare och en av de enda miljardärskådespelarna faktiskt. En av de enda? Ja, ja. Det, ja. En av de få hade jag skrivit, ja, men whatever. Nu ska vi inte få så. Ja, ja. Precis. Och skådespelare, de skådespelerska kanske, men det är väl genusfientligt, antar jag, man säger. Det kan nog, ja, det där får man passa sig för när man skriver i tidningar, troligtvis. Utanför showbranschen blev då den här skådespelerskan en tidig investerare i Alibaba Pictures. Alibaba? Ja, det är Börjes firma, va? Ja, det är den som han äger. Den där, Jack Ma och Josef Tsai och sådär. Han jobbar på Investor förresten innan. Ja, men det hörde jag något om. Han skulle man kunna säga nästan en sån här miljardärmarionett, alltså, på något vis. Så. Det är en bra beskrivning. Ja, man kan säga det så. Jag. Det är fult, men elakt och så. Men man kan säga så då. Sanningen är inte alltid vacker. Jo, i Sverige. Ja, förutom i Sverige. Ja. Ja. Men nu är inte Sai svensk så. Ja. Men nu ska man inte få den här hårda fanclub. Nej, men det är klart, du kan inte ha en massa jävla fanclubs. Du kan se utan folk en massa fanclubbar. De kan ju hitta på vad som helst. Ja, kanske. Ja. Så kan vi ta det. Nej. Ja, men då vet du. Mm. Så. Jaha.
i... Sen tänk att det är en stenhård kommunistdiktatur. Ja, men just det, jag tänkte inte på det. Du glömmer det hela tiden. Ja, jag gör det. Holy cow då, eller vad man nu ska kalla det för. Heliga nötkött skulle man kunna säga. Mm. De australiensiska nötköttspriserna, de har skenat lite grann. Man kan säga att det är nötköttsprisinflation. Det hör man hör inte det uttrycket så ofta numera i dagspressen. Nej, och ja, det har ju faktiskt hänt här i Sverige också. Ja, jag har stoppat det. Jag är inte sådär uppdaterad på butikspriser på landfronten. Jag har fått lära mig här de sista. Det har gått upp en del saker. Ja. Mm. Och man får nästan intrycket av att det här är en del av någon form av folkbildningsprojekt, tror jag. Mm. Jag tror det. Det är inte omöjligt. Det finns rätt mycket, så att säga, metaboliska aspekter på de här frågorna. Vad man behöver i kroppen och vad man inte behöver i kroppen. Och vad som rent utav kan verka skadligt för kroppen. Och vad som kan verka skadligt att ha brist på också. Mm. Och det är ju, alltså värt att se ur perspektivet vad en eventuellt djupstat skulle önska sig för tillstånd på befolkningen. Det ska man också tänka. Jaha, skogsindustrins gamla avfall, dold klimatbomb i Sverige. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju jättespeciellt. Och nu börjar man prata om att man ska rädda de här miljöerna då. Men så växlar man över till klimatet. Men då, många människor klarar ju av att tänka till och säga att klimat och miljö, det är ju lite olika saker. Det är, De hänger ihop men inte samma. Ja, precis. Och det här är ju lite sådär kursändringar, eller vad man ska kalla det för. Det kan man absolut kalla det. Det har börjat förändras och det är tydligt. Det kanske inte är så det skriker under fotsulorna här på dem. Men... Ja, nej det är det inte. Det går åt det hållet. Ja. Det här med att sätta saker i system då, det är någonting som man i Korea Times då har uppmärksammat att det har man gjort när det gäller då den här barnexporten för ekonomiskt och politiska mål. Va? Det där är ju lite, jag vet inte om det här med barntrafficking är någonting som svenskarna får göra med någon gång. Nej. Om de inte har haft det så är det inte de få saker de aldrig haft något med att göra. Ja, men det här adoptionscenter som Ulf Kristersson var inblandad, var det liksom någon form av sådär? Var det någon konstig hantering någonstans i Kina? Nej, det var ingen konstig med det, för då hade Ulf sagt det. Mm. Ja, men då så. Det var lögn, nej. Kan vi inte tro. Och i Nordkorea eller Sydkorea så säger man ju då, när man börjar ställa frågor kring det här och då kanske främst till det egna landet då, varför... Vad är den verkliga anledningen att det här landet inte kan skydda sina egna barn då? Alltså? Och ja, är det här landet oförmöget att erbjuda sånt skydd eller motstår ansträngningen att göra det och vägrar att ta ansvar och så vidare? Det här är ju liksom lite udda frågor som man kanske ska tänka sig, att det egna landets regering och statsförvaltning kanske inte är så där alldeles klanderfri alla inte där, helt ja. Klanderfri men det är så här, det finns ju inga fullkomliga människor, så det är ju givet va? Men en del är mer klanderfri än andra, så kan vi säga också. Ja, det är även så att man säger så här att även om adoptionsorganen utropar sig själva som barnskyddsorganisationer är adoptionen mellan länder inte kopplat till det offentliga välfärdssystemet. Istället förlitar det sig enbart på avgifterna från utländska adoptivföräldrar. Det är alltså ren och skär vinstmaximeringsbusiness. Ja, det är en skär business, ja. Absolut. Jaha. Så är det. Helt uppenbart. Mm. Så adoptionscentrum är väl en del av det då? Ja, det måste det vara. Men man försöker adoptera ett barn utan att ha pengar liksom. Ja. Ja, det kan du försöka med. Det kan du försöka med. Jaha, som sagt, Eriksson och den ryska revolutionen. Det står nu att läsa på Erikssons hemsida. Ja. Det är en bra rubriksättning. Det är inte, ja, vad ska man säga? De fanns kvar i Sankt Petersburg hela tiden till exempel. Och det här egentligen inte. Nej. De skriver ju själva att de åkte ur där och skötta. Ja, just det. Men fabriken fanns ju kvar. Och tillverkade likadana telefoner. Ja. Fast de bytte namn ju. De bytte namn ju. Så då var det något helt annat. Dörren, ja. Så då var det ju något helt annat. Mm. Mm. Så måste det vara. Ja. Sen har ju vi uppgifter och det finns... Kanske Stalin visste om det. Va? Kanske Stalin visste om det. Han hade kanske en aning. Det kan ha varit så. Och jag tror om man går in på din blogg och söker vår man i Moskva eller något sånt där, så
hittar man eventuellt lite grann om Ericsson i Ryssland efter 1917, men före 1991. Ja. Det kan vara så. Det kan vara så. Mm. Gå in och kika på det. Det kan det vara. Det kan vara bra att tänka på nu och varför, helt enkelt. Jaha. Magnus Norell, av alla jävla människor på planeten är väl inte han den som är mest beundrad för sitt rörliga intellekt, det kan han inte vara. Det hade förvånat mig. Ja. Det hade förvånat mig. Ja, Norell är av den åsikten att antisemitism som vapen i Mellanöstern-konflikten och konflikten då att det palestinska ledarskapet ägnar sig åt historieförfalskning och det här undandrar då de här människorna som kallar sig för judar sin rätt att kalla sig för det judiska folket, säger han så här. Det är ju inte ett rätt i någonting som Norell säger någonsin i och för sig. Men nu vet jag inte om han inte överträffar sig själv trots allt. Nytt personbästa. Ja, faktiskt. Mm. Och för att börja den här diskussionen lite grann med Norell så kan man ju tänka sig då att jag menar, han kan väl bevisa då, kanske antar jag då, att det finns ett judiskt folk verkligen. Hur det går. Han kan ju tala om det börjar, var det slutar. Exakt. Ett folk är ju på något vis ett infinit begrepp. Det har varken ett början eller slut. Va? Det är någonting som hänger emellan någonting som man inte har definierat. Mm. Och på något vis är det någonting väldigt godtyckligt. Och jag vet inte exakt den här godtyckliga tankeförställningen om det är någonting att grunda ett land på konstitutionellt. Alltså den konstitutionella ordningen, om den ska bygga på sånt godtycke. Man kan ju, du kan ju tycka att du har tre kön liksom, ja, idag till exempel. Eller inte du är man eller kvinna eller vad fan du nu vill. Vi kan ju bara helt enkelt titta på historien och se den nutidshistorien alltså. Mm. Tittar vi på Israel och de har den grund de har. Ja. Har det gått bra på eller? Det har ju funnits ett land tidigare, det var då Tyskland under. Det var det landet som nazistregimen då, eller vad man ska kalla det för. Det är de två gångerna det här har ägt rum. Och det lustigt nog så är det ju samma regissör bakom de här då. Det är ju helt otroligt konstigt alltså. Udda. Vilken jävla slump. Vilken fantasi. Ja, men faktiskt. Det är helt rätt, Conny. Det är så, helt så rätt. Mycket, mycket speciellt faktiskt. Och antisemitism som vapen i Mellanösternkonflikten. Ja. När det gäller då det palestinska ledarskapet så man får väl nästan säga så här att det som är så speciellt med det här palestinska ledarskapet, det är ju det att ingen har lyckats infiltrera det under hela tiden. Nej. Mm. Det är liksom, riktiga moraliska giganter. Ja. Hur underrättelsetjänstkollektivet än har försökt infiltrera Hamas till exempel. Går inte. Det går inte. Hamas behöver de ju aldrig infiltrera, för det startar de själva. I och med att de inte kunde infiltrera. Nej, just det. Så var det. Så fick man ju. Så det, precis. Men nu är det de då, den sidan då, som använder det här som retoriskt argument då i de här sammanhangen då, att det finns ingen judisk folk och sådana här konstiga grejer. Mm. Men det är ju som sagt, det är någonting som Magnus Norell kommer visa snart för alla. Det verkar ju som han har utsett det. Ja. Jag trodde ju för min del att det här trollandet med antisemitiska åsikter, att det var färdighaft faktiskt. Men det var tydligen inte det. Landet. Ja. Det är bra, man kan säga att det är bra länge sedan vi hade det här på tapeten, för det var så att säga intellektuellt dött för rätt länge sedan. Alltså. Ja. Och vi använde förr då, när det här faktiskt begav sig, när man diskuterade sådana här saker med folk som faktiskt inte förstod det här. Då använde vi till exempel den här killen Shlomo Sand och hans bok The Invention of the Jewish People. Och han var väl ingen sådär kioskvältare i... Nej, den hamnade ju inte på Times bestsellerlista. Nej, men så var det ju inte. Nej. Men icke desto mindre som professor på Tel Avivs universitet och så vidare. Allt han har gjort den där. Och en som man kan kalla rätt så noggrann människa i det här. Och oantastbar på snöden. Det skulle just ur det perspektivet. Det kan man säga, och så. Vilket ju naturligtvis är väldigt störande för någon som vill påstå att det ändå finns ett judiskt val. Ja. Och han är ju rätt hårt inne på det där med den genetiska delen. Som det vi tror egentligen i det här, det är ju att Magnus Norell har kommit på en lösning när det gäller genetik, va? Och gensaxiskt. Han kan ju hitta judegenen. Ja, men det är så han har tänkt sig. Det är så. De ska gensaxa fram det här alltså.
den religiösa genen. Fan, bra tänkt. Ja, det är jävligt bra, Mange. Alltså, du är en klippa egentligen. Alltså. Intellektuella... Mm. Han ser dessutom jävligt pålitlig. Han ser oerhört pålitlig. Min första tanke var, fan, så vill du köpa en bil då? Ja. Så liksom... Mm. Ja, ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Kina, jag vet vad man kan säga. Kina har använt 2 miljarder doser vaccin. Men det kan man säga. Så många. Det är väldigt många. Är det faktiskt. Till och med en nation där de är 1,3 miljarder människor. Så det är 2 miljarder doser. Väldigt många. Ja, men lite så. Ja, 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 det är det faktiskt. Ja, vi, det är mer än 40 miljoner som vi beställde, jävla fjutt. Ja, ja, ja. Dosering. Ja, lag och svensk liksom. Ja, visst. Ja. Det, så är det bara. Jaha, som sagt, det var föreläsning igår också och det var helt otroligt bra. Mm. Och det var sommar. Ja, men det är ja, ja. Vi kommer ju till västkusten, då blir det. Ja, ja, visst, där kommer vi liksom i jackorna. Mm. Och trodde det skulle snöa, så gjorde det inte riktigt det faktiskt. Det var lite varmare. Ja, det var lite varmare än snö. Ja. Det var fantastiskt hur som helst. Ja, det var det. Absolut. Absolut. Mycket. Jaha, då är det dags för opiumpriserna att skjuta i höjden. Och... Ja, nu gäller det bunkra. Ah. Mm. Ja, det är, de ska ju skicka ner i Göteborg. Ja, visst. Ja, det är därför Göteborg är ute och åker nu. För opiumpriserna skjuter i höjden. Ah. Man kan ju inte missta guldgrävarspens. Nej, nej. Så är det. Jag har fan tänkt på innan, men så. Talibanerna uppges ha uppmanat afghanska bönder i södra Kandahar att sluta odla opiumvallmo i ett försök att fasa ut landets opiumproduktion. Mm. Det rapporterar Wall Street Journal, som är en av de största sanningsvittnena på planeten. Där skriver nämligen Paul Krugman. Ja. Talibanernas talesperson, som inte heter Paul Krugman, heter Sabiullah Mohajid. Det är ju lite sådär speciellt. Jag såg det namnet i ett annat sammanhang i morse. Och ja, jag tyckte det var lite skojigt helt enkelt. Mujahidin. Ja. Har tidigare sagt att i handel med opiumvallmo, som utgör en betydande del av den lokala ekonomin, ska förbjudas då. Detta har lett till kraftigt höjda priser på opium. Det, då på vissa håll 3 gånger så höga som tidigare. Ja, opiumvallmo används för att producera medicinskt morfin, men också för att framställa opium och heroin. Alltså det här morfinet är egentligen någonting som man slaskar ihop med ättika då, som blir heroin då i princip. Och är det några som ska få stopp på det där borta, så är det väl talibanerna. De har gjort det en gång förut. Ja, men lite ja, sådär. Ja, det blev ju stopp. Och sen blev de invaderade. Det blev inte sen bra. Blev full fort igen på opiumvallningen. Ja, exakt. Ja. Ja, det är roligt det här med den här föreläsningsturnén och hur bra det har gått. Mm. Och vi ser fram emot resten. Någon annan som ser fram emot resten och som också är roligt, det är Jan Emanuel Johansson, som, ja, vad ska man säga? Han kastar sig säga... in i matchen om partiledarskapet i socialdemokratin. Ja. Det här är ju en snubbe. Han är ju välfärdsmiljonär. Och det är alltså Aftonbladet som skriver att han är det. Ja. En och, välfärdsmiljonär som partiledare för Socialdemokraterna och eventuellt statsminister. Men det handlar om. Ja, men det är, alltså, ja, det är ju riktigt sånt. Ja, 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 det är det. Oj, ja. Oj. Det hade jag röstat på. Ja. Ja, nej, men det verkar seriöst. Ja, jag kan tänka mig bättre. Vad kan möjligen gå fel här? Inte någonting. Nej. Och färgstark kille helt enkelt. Ja, ja, han ser stark ut också. Ja, det kanske han inte gör. Men han ser ut som att han har tränat med någonting. Ja. Alltså, men, ja. Alltså, så är särskilt stark han, och det ser han inte ut som. Så sitter inte festerna på den där, det kan jag säga det på en gång. Ja, men stängt att det var något. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Mm. Hur som helst, ett sannskyldigt och veritabelt moraliskt föredöme för svensk socialdemokrati under förra århundradet, ja, ja, kan man säga. Och svenska går... folk, speciellt de över 50, de jublar naturligtvis. De kommer ju gilla det säkert. Alltså. De är... Ja, det är helt han säkert, de har alltså tänkt det liksom, han ska vi ha. Ja. Liksom precis alltså. På julafton. Ja, och den här figuren Blinken då. Det är liksom Televinken, men lite åt det hållet. Ja, han förnekar nu kategoriskt att de har gett talibanerna listor på amerikaner och afghanska allierade
Men säger att man har lämnat över lite namn för transporter ändå. Alltså. Men, ja. Det är som de säger, men det är inte som de säger. Ja, det är vad han säger. Ja. Och ja, vad ska man säga? Ingen skäller på Trump i alla fall. Så kan vi säga. Och det är väl lite bra faktiskt. Det är trevligt. Ja. Du, nu blir det ännu bättre här alltså. Spotify-grundaren fick sitt bankkonto kapat. Ja. Vilken konstig pryl alltså. Ja. Och det här är jävligt märkligt, hela upplägget på det här. Man har svårt att liksom, värja sig från att det här kan vara något annat alltså. Som till exempel att Swedish Kings och Cyberwar har skapat en mekanism för att tech-miljardärerna, vi pratade om nyss, kan rädda tillgångar undan insyn och kontroll, skulle man kunna faktiskt tänka sig. Så här. Och det här i den här artikeln har det återigen smugit sig in en liten skrivning som man undrar lite, det verkar inte riktigt svensk. Okay. Inte företags i alla fall. Okay. Men det är konstigt att bankerna inte täpper till ett sånt här hål direkt. De har ju vetat om det ett tag. Och ändå har inget gjorts. Jag får känslan av en kalkylerad risk. Att det är så mycket pengar som står på spel. Att det skulle bli för bökigt för användarna. Om man la till ett steg till. Exempelvis krav på bank-ID-godkännande. Säger en figur, en säkerhetsexpert då, vid polisens nationella IT-brottscentrum. Ja, ärendet, åtalet är ett exempel på en typ av fall som blivit allt vanligare, säger han också. SCB skrivit till DN att banken inte vill kommentera ett enskilt fall. Skatteverket har infört en spärr som gör att det behövs e-legitimation för ansökan om deklarationsombud. Den måste dock aktiveras manuellt av en som önskar, skriver DN. Det är precis som de har gjort liksom en lucka för de här lirarna ska kunna. Och sen blir det någon annan som har. Som får skuld. De kan åka och hämta guldet sen när det är så att säga materialiserat. Och de har blivit av med pengarna. Mm. Men vilken otur. Kan de ha tänkt på det? Nej, du är alldeles för misstänksam. Jag tror att folk tänker hela tiden. Liksom. Man ska tänka ut så här. Ja, just det. Exakt. Problemet är att jag tror att de tänker illvilliga saker, menar du? Ja. Ja, de vill egentligen alla väl. Ja. Svensk girighet finns inte. Njau. Gör det tyvärr. Faktiskt. Lite kanske, lite kanske. Ja. Guldgrävarspens, var det någon som kallade det för? Ja, just det. 60-70 år sedan. Ja. Sedan men då gäller det permittentår. Ja, gäller det permittentår. De har ju gått med förtjänst. Jajamän. Ja, precis så var det. Och trodde man något annat, ja då missbedömde man kapitalt. Vår guldgrävarspens. Så var det, ja. Precis. Men det var Per Albin Hanssons demagog i Groggevall, så. Jag kom faktiskt ihåg att det var det. Kan det vara. Ja. Japan stoppar leveranserna av moderna vaccin. Och det är ju rätt många. Alltså. Man har inte okända ämnen i. Hur kom de i? Ja, bra fråga. Det är kanske ingen som vet. Det är tur att de kollar i alla fall. Ja. En annan grej som är intressant med det här okända innehållet och det här hur man förhåller sig till det, är att man godkänner trots att man vet ingen aning om vad som är i. Men man vidgår att de har ansvarsfrihet. Ja. Och man kan säga så här. Jag tror inte ens att vaccintillverkarna tror på det själva. Liksom, att de är så dumma i huvudet så att de gör världens största biologiska angrepp på mänskligheten. Och så tror de ska slippa undan det därför de har fått ett papper på det. Och de har förhandlat sig fram det. Ja, vill du inte bara order eller whatever. Nej, där är nog något helt annat. Och i ljuset av att amerikanska militär har pantat in nackarna så hårt som det någonsin går, så får vi nog dra slutsatsen att saker och ting är inte riktigt vad det har förespeglat oss i alla fall. Det är helt säkert. Och kanske inte ens på det sättet som många skränar på för att beskriva att det är då. Utan det är nog ganska bra om man håller det här på en lagom nivå, helt enkelt. En sansad nivå. Ja, skräckpar gynnar den part som det gynnar. Mm. Så är det. Men du, banken avslöjas, läckte uppgifter i Facebook, en tredje svensk bank. Det är väldigt vad det läcker hit och dit i de här sammanhangen. Ja. Och de här internetjättarna är med hela tiden. Ja, det läcker något så vansinnigt så det är helt förvånande att ingenting sjunker. Ja, men lite så. Mm. Faktiskt. Och jag vet inte om vad man ska säga egentligen om det här. Och
Man kan säga så här. Banksekretessen. Man kan säga så här. Vad är de här reglerna till när det gäller bankerna? Då? Bankreglerna skyddar antingen vad? Skyddar det individen och individens bättre rätt i olika sammanhang? Eller är det till för att skydda det som utgör banksystemet möjligen kanske? Det vill säga bankerna. Skulle kunna vara så. Ja, man kan tro det, va? Mm. Och om man läser innantill då på Wikipedia så står det ju så här då, att banksekretess är en lagstiftning som reglerar hur mycket information om en banks tillgångar i banken och transaktioner som är sekretessbelagd. I Sverige regleras banksekretessen i lagen om bank- och finansieringsrörelse. Ja, men om nu bankerna är enskilt vinstmaximerande så finns det ju faktiskt ingen som helst möjlighet att det här skulle verka till någon annan parts fromma än till bankerna. Man får ju bankernas. Man får vara riktigt trött nu alltså. Om man inte ser det här för vad det är. Och i ljuset av vad vi just har gått igenom på det här lugna, fina, pedagogiska sättet. Framför en harmonisk tygbit sitter vi här nu. Som kloka farbröder. Och tycker att det här är ju väldigt märkligt att man inte förstår det här i större utsträckning. Det borde man göra. Ja. Men ja. Faktiskt. Om bankerna är enskilt vinstmaximerade och skrivningen i den här frågan om banksekretess är vad den är på Wikipedia. Mm. Då måste man kunna dra slutsatsen att det här systemet är till för bankerna och inte för människorna. Det är noga räknat till för att skydda bankerna från människorna. Ja, till och med så. Ja. Mm. Eller skydda mot människorna. Eller vara mot, ja visst. Mm. Så att människorna får veta för mycket. Ja, men så kan om de sysslar med. Ja, en annan liten sån här, vad ska vi säga, retorisk vinkel. Eller, vad ska vi säga, lite motsägelsefull kan man visst säga alltså, det. Lite kontrovers. Lite optiskt sådär. Ja. Mm. Nu är talibanerna bättre beväpnade än IS var 2014. Och just när det händer då att talibanerna blir bättre beväpnade än IS var 2014. Då kan man ju tänka på lite olika saker. Man kan tänka att nu kom IS in i bilden och sprängde massa sprängmedel då i anslutning till flygplatsen i Kabul. Det är en sak man kan tänka. Militärstrategiska haveri. Och dessutom står det då i Svenska Dagbladet att de här IS-människorna då, eller figurerna, de är dessutom motståndare både till amerikaner och talibaner. Ja, de avskyr alla. Mm, det är en annan liten detalj som är lite märkligt. Och sen kan man ju säga så här, då är det ännu mer undligt eftersom när det gällde då beväpningen av IS 2014 så minns vi alla hur det gick till det här när flög omkring en massa flygplan i Mellanöstern i största allmänhet och tappa laster. Ja, tappa och tappa. De följde med flit också, men det var ju på fel ställe. Och det var inte med flit. Det var inte med flit. Nej, det var ju inte. Ja, massa sånt. Precis, alltså, de var fel på kartor och sådana grejer. Så. Men det är ju jäkla bra som så i och för sig då att det är så de beväpnas. För då vet man ju att det stämmer att talibanerna är ju bättre beväpnade än IS var 2014, ja, eftersom det var amerikanska utrikesdepartementet och Hillary Clinton och den här Benghazi-affären och sen så Hariri-familjen och sen Khashoggi-familjen och allt det här och framförallt då den här Sidney Blumenthal som kommer in i ekvationen här alldeles snart i amerikansk inrikespolitik för han har bedrivit en hel del verksamhet och han och Barack Obama trålde inte varandra men Hillary körde på rätt hårt här och var inte så jättenoga med vad Barack Obama tyckte i de sammanhangen. Han hade inte liksom den powern över Hillary helt enkelt. Mm. Men det kan man ju säga att någon måste ha haft power över Hillary som såg till. För det var inte Hillary som var president. Nej, det måste vara någon annan som bestämde. Ja. Det var väl kanske Biden, han var ju vicepresident. Är det kanske då? Nej, det var det inte. Nej, det var det inte. Faktiskt. Trodde jag. Ja, men det är... Ja, ibland har man fel, vet du. Du, den här Maggan Gad. Tandmaggan. Ja... Hade man hopp om henne innan, vilket jag kanske inte ska påstå att jag hade direkt sådär, men hade man det så försvann det nu. Ja, modiga Magda skriver någon läsarkommentar på hennes artikel i Expressen. Mm. Modiga Magda, när man läser dina reportagerapporter, då får man intrycket av att du som reporter kan röra dig fritt i Kabul. Och samt även... får rapportera om förhållandena utan repressalier mot dig som person.
Är det så du, eller är det så, eller lever du i skymundan? Magda svarar i den här kommentaren. Jag har pressackreditering. Ja. God natt, yxskaft. Ja. Om inte... Men varför inte bara ge... Gör allihop som är det till journalister då. Ge dem pressackreditering. Så heter det. Ja. Ge dem det då, så är problemet löst. Ja. Men fine. Fan, bara dela ut det dem allihop. Mm. Men det är så jävla... Är det på något vis jävligt svårt det här? Ja. Ja, men vi får väl tacka för att hon visar hur... Ja, hur det står till helt enkelt. Ja. Så slipper... Nu är det fler människor som slipper fundera på vad de har. Nu är det dags igen för underlivsporslinet. En udda optik. Presidentparet i Delaware hedrar döda soldaterna genom att glo på klockan. Mm. Det är ju lite tjusigt. Det ser ju bra ut när presidenten där står och tar emot de döda som kommer hem från krigsplatsen för att hedra dem. Och blia på klockan. Han har bråttom någonstans. Ja. Vad fan ska man säga? Optik är optik. Ja, och, Och det är inte meningen att han ska vara Amerikas mest populära president. Nej, men så kan man ju säga. Så var det aldrig. Så kan man väl säga. Och han ligger i och han gör det bra. Ja, så. Jaha, EU vill inte att sökhistorik på internet ska ingå i kreditbedömningen. Det tycker man naturligtvis på annat håll. Det tycker man. Vi orkar väl knappt ens kommentera vilka håll det kan vara på. Men det kan säkert ha med ökad avlyssning i Sverige att göra också. Rekommendationerna kommer som en reaktion på ett blogginlägg från Internationella valutafonden som publicerades i december förra året. Där IMF argumenterade för att kreditbedömningar skulle bli mer korrekta om man tilläts använda icke-finansiell information i bedömningarna, som till exempel surfhistorik. Ja, varför inte använda kvantdatorer på en gång och börja bygga individuella preferenskartor till exempel? Och då kan ju bankerna ha hand om det, och då kan man ju lägga in läkemedelsjournaler och allting på en gång. Och då är ju man ju så att säga säker på att banken kommer göra den bästa bedömningen för sin egen vinstmaximering på bekostnad av individen. Det är ju faktiskt rätt bra att man kan göra på så vis. Så blir det ju säkert alltså. Ja, precis. Ja. Det är liksom lika fantastiskt som att människor kan ju faktiskt existera utan banker rent fysiskt. Medan banker har mer... Ja, det är i alla fall lite större problem att existera utan människor. Det borde vara så faktiskt. Det där är fan inte kärnfysik liksom. Ja, det är det inte så mycket. Det var inte som så att det fanns banker som gick här och lurade och väntade på att människan skulle göra entré. Det var inte så. Ja. Och så har vi ett problem då att folk är så ovana vid att hantera sedlar. Mm. Så det är världsunikt alltså att... bedragare lyckas skicka ut så stora volymer och enkla sedelförfalskningar, ofta 500-kronorssedlar som är fallet i Sverige. Då kan man bara konstatera en sak faktiskt i de här sammanhangen. Det är att vederbörande har en rätt så begränsad förståelse för den moderna historien. Man kan säga att all den stund det uppstår någon form av militär konflikt, alltså med kinetisk militärverksamhet, då kan man vara helt säker, då har man redan passerat det stadion då man för länge sedan har börjat att prångla ut det landet som man strular med. Deras egen valuta i befolkningen. Det är inte befolkningen. Det sista man gör. Nej. Så, det här är ju bara... Så är det faktiskt. Ja. Men sen är det lite också så här, alltså när jag läste det, min första tanke det var, menar de att det finns äkta pengar i det här skuldmättade systemet? Ja, alltså det är ju bara... Men, det har att göra med att vi har tappat vanan att hantera sedlar, säger han. Och det kan man ju å andra sidan säga så här. Att det är ju någonting som borde ligga på MSBs ansvarsområde i det här. Jag har försökt prata med MSB förr där vid 2013. Där. Det är ju snart ett decennium sedan de förklarat att det här är ju liksom helt hopplöst med er, så att säga, möjlighet att agera i händelse av att det blir lite dåligt väder eller så börjar regna, dugga i alla fall. Ja. Och nej, det fanns inga som de prognostiserade, som de sa, inte det här caset som jag sa skulle inträffa, som inte påfallande, ja, eller så är det inte väldigt olikt i vart fall där vi befinner oss idag. Så kan man säga. Det hade med skuldmättnad att göra. Det är dock väldigt olikt det som MSB. Ja, det hade med skuldmättnad att göra, nämligen, förstår ni. Ja. Och ja,
Det är ju lite som det är. Och man säger så här att 2400 falska sedlar har påträffats. Ja, och det är 500 då i det här. Och vad blir det egentligen för summa? Om det var 1000 lappar så skulle, miljoner. Så skulle det bli, ja precis, 1,2 miljoner spänn. Det är tillräckligt det är, för att vänta det, vilken ekonomi det, som det är ju liksom värt en det, vad är Swedbanks penningtvätt mot de där så pengarna? Ja, eller hur? Så ja. 1,2 miljoner. Det finns inte en människa i Sverige som har en sån årslön. Alltså. Det gäller fan att säga, det finns inte en politiker i svenska riksdagen som inte har en sån månadslön snart. Alltså. Mm. Ja, men ni förstår själva vilken adekvans det här har i sammanhanget. Det är ju helt jävla lost alltså. Men det är så gulligt så. Så kontentan av det hela blir helt enkelt att man kan konstatera att de skriver att svenskarna är mer lättlurade än någonsin tidigare. Ja, men det kan man säga. Ja. Det kan man säga. Det är bra sammanfattat. Mm. Du, nu kommer hon här alltså. Ja. Ja. Klockan då om det är det. Ilan Omar alltså. Ilan Omar. Hon gör vad hon ska. Det kan man säga. Det kan man säga. Hon väljer sin tidpunkt. Ja, ja, ja. Och bara köp alltså. Och det jublas både här och där. Ja. Ja. Ja, hon tycker det är jättebra med den här oordnade och så vidare. Och ja, Afghanistan. Det inger henne hopp, tycker hon. Ja. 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 Ja, eller inspirerande. Det kan ju vara sant om hon kan läsa verkligheten. Ja, så är det ju. Det är ingen snack om det. Men grejen är att jag håller med henne. Jag finner det också lite inspirerande. Alltså. Sen men befolkningen i gemen... De står ju bara skriker att lemusvasken, han ska bara liksom in på stenkrossen helt enkelt och bli pulver. Ja, nej men det är ju lite som det är helt enkelt. Nej men jag finner också den Afghanistan är inspirerande så, men och det kan ju sitta, det är ju alltid tråkigt när folk går och dör naturligtvis så här. Ja. Du kan inte spela schack utan att förlora pjäsen. Det är så bara det. Och Kamala Harris går från klarhet till klarhet hon också. Och nu har man alltså kommit fram till att... Alltså de är bättre och bättre hela listan. Eller hur? Precis alltså. Det är, Kamala Harris är alltså säkerheten för Joe Bidens fortsatta presidentskap. Det beror på att hon är så jävla dålig. Ja. Så ingen vill ta risken att Kamala Harris skulle bli president. Nej. Biden är kast tycker de, men hon är fan värre. Och hon kan inte ens skylla på att hon är senil. Eller demens, men alltså som sagt det är... Ja, nej men det är precis som du säger, hon är garanten för att Biden ska få fortsätta. Det är lite tragiskt vad ont har kvinnan gjort i sitt tidigare liv liksom. Det kan man som blir utsatt för det här alltså. Ja, och det här spelet som hon spelar upp och man tänker ändå så det här är ju någon form av delstatsåklagare eller motsvarande alltså. Men allvarligt talat alltså, är det rättssystem värt namnet? Det är ju närmast svenskt alltså. Det där, och det här hysteriska skrattet då. Ja. Det ringer inget förtroende alls. Det där är inte så bra alltså. Och lite tragiskt skulle jag säga. Det är faktiskt. Klart att det är. Hur var det nu i Texas? Alla goda komedier bygger på tragedier. Ja. Hur var det nu med Texas egentligen? Ja, egentligen var det som så att det var ett gäng demokrater som drog därifrån för att slippa rösta. De gick på luffen helt enkelt. Ja, de drog på luffen, ja. De var borta en sån månad. Ja. Men till slut då så... Sådana är i Texas. Om ni kommer hem så blir det arresteringsordrar på er. Jag vet, vi gillar ordet. Ja, jag älskar. Och då tog de sig hem igen. Så nu har de ju alltså då fått en sån här bild igenom Texas hus. Delstatsregeringen. Ja, exakt. Ja. Så det blir ju som det ska ändå. Ja. Det mal på alltså. Ja, det är mal på. Ja. Man skulle kunna skriva lite kort och koncist på TikTok. Ja, man kan göra så också. Det går också. Du, Jack Rogge där. Jag måste erkänna sportfreak som jag aldrig har varit. Ja, men man kan ju säga så här. Han har ju varit då ordförande för internationella olympisk kommittén ungefär lika länge som det har funnits olympiader. Va? Ja, verkligen så. Ja, en fin kille alltså. Ja, det, han garanterar. En stor humanist helt enkelt. Ja. Måste ju vara. Ja, det kan jag tänka mig. Men efter det här IOCs ordförandeskapet då så var Rogge särskilt sändebud för ungdomar, flyktingar och sport inom FN. Och det där låter lite som just de branscher, man ska inte säga det här med katolska präster och
damgymnasttränare och folk som har ridskolor och så vidare, där det då var av någon anledning tycks bli så att de drar till sig den typen av klientel. Som gymnast, eller så? Damgymnast, ja, precis. Ja, de tycks ha liksom en viss förbläs att, så att säga, närma sig sin målgrupp genom målgruppens intressen. Och det verkar ju inte så konstigt. Men någon som slår en sån här trippel då som sänderbud för FN då. FN är ju ingen korrumperad organisation, det vet vi ju sedan gammalt och aldrig håller på med den typen av moraliska oegentligheter. Det är ett seriöst stycke. Blir det inte mer seriöst? Institution. Ja, nej. Nej, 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 nej. Fan, det har aldrig funnits en muta någonsin där. Och de här sidor och de här organen som är kopplade dit, det är verkliga mönster. Rena som snö. Det är rena som snö, ja. Precis, exakt. Och ja, har man fått in den här trissen där med ungdomar, flyktingar och sport inom FN, då vet inte jag om det går så mycket värre i de sammanhangen. Som sagt, jag hade aldrig hört hålla sommar, jag har aldrig varit sportintresserad. Nej, men direkt, jag såg det så... Vad ska det här ta vägen någonstans? Mm-hmm. Ja, vi brukar ju tjata om Ebenholz-telefoner med guldinläggningar till exempel. Nej, och verksamheten som Ericsson har bedrivit i Sankt Petersburg. Mm. Vi har något enstaka tillfälle och tagit upp det tidigare. Det här är någonting man har tagit fasta på att vi har gjort i rysk media. Och där har man gjort en liten artikel då om vem som vaktade livet på de ryska tsarerna och tar historierna bakom. Och det här kan man med fördel sätta sig in i. Faktiskt. Det är inte alls dumt. Alltså. Det är bra med den lilla perspektivvidgningen. Det är faktiskt bra. Riktigt, riktigt bra. Läsvärt helt enkelt. Och ja, Scania tar lite paus i produktionen. Har det kommit fram idag lite grann sådär. Och ja, stämningen på Arsenalsgatan går väl i taket antar jag. Inte så att de inte har vetat om det här såklart. Nej, det kommer inte som en överraskning så. Det är svårt att tro. Nej, det är liksom ingen diskussion här. Det är som det är bara. Mm. Jaha, vad händer då när Anders Behring Breivik börjar försöka bli frikänd? Mm. Då uppmärksammas det i internationell media. Ja, men de här skandinaviska rättssystemen, de här små monarkierna, alltså, de verkar vara lite speciella ur ett internationellt perspektiv. På många sätt. Själva den monarkiska ordningen för konstitutionen verkar också vara lite otidsenlig sett ur de perspektiv. Kan inte det stämma? Jo, det tycker jag. Det får man nog ändå säga, va? Faktiskt. L'état-c'est-moi, liksom, det är som staten är jag då. Solkungen, liksom. Ja, men det verkar lite... Ja, men det är lite förvånande att leva i år 2021 och vi har fortfarande kungar och drottningar som vore den jävla Disney-film man sprang runt till, liksom. Nej, jag vet inte. Det är bara... Vi konstaterar lite lakoniskt idag bara. Vi är lite snälla då. Emil och Ida då pratar vi ibland om när det gäller Astrid Lindgren. Den här är orkanen Ida som slog ut elförsörjningen i New Orleans och fick Mississippi-floden att flyta i fel riktning. Och det var på dagen 16 år sedan det hände sist. Ja, men eller hur? Fick de inte till det där, så säg. Där ser man hur det slumpar sig. Oerhört vackert. Slumpen och 16 år alltså. Ja, men 16 år sedan så hette hon Katrina. Ja, and the waves. Ja, det var bra. Jag har några skivor med dem. Ja, pop. Walking on Sunshine. Jajamän, de gjorde mer grejer än det. Du, det går inte så bra för hon där flåhabban på SVT som var USA-korre. Carina. Carina, ja. Bergfeldt, va? Hon med gravidhjärnan. Ja, men precis. Det sa hon själv att hon hade då. Hon var ju gravid. Hon var borta i USA och ljög som en hästtråva. Ja. Men nu är hon visserligen ljugande som en häst trava, men lika förbannat en råtta. Ja, och nu har de andra råttorna i prestitutionsbrigaderna, de börjar tugga på varandra. Ja. Inte minst på Carina Bergfeldt. Ja. Så kan vi väl säga. Och, det är naturligtvis lite trist att se. Mm. Ja, det är ju tråkigt att de är elaka. Ja. Men när vi tänker efter lite grann så kan vi ju inte se liksom hur de här råttorna har, så att säga, direkt kannibaliserat på sin arbetsgivare i de här sammanhangen. Det är inte
så att man ser den svenska journalistkåren då stå och skrika liksom att ner med Investor och krossa kapitalet. Förr var hade de åtminstone den goda smaken att försöka spela att de var emot Investor fast de själva verket satt tillsammans med dem på allt från Saltsjöbadsförhandlingar till jag vet inte vad liksom. Överallt där det inte passar sig. Ja. Och det är ju konstigt att de aldrig adresserar det här riktigt, men jag vet inte, kanske det är så konstigt egentligen. Nej, egentligen inte. Det är egentligen alltså uppenbart. Ja. Men det måste bli en... De vet vilken hand som föder dem helt enkelt. Ja, men precis, det är ju viktigt i de sammanhangen. Det är mycket viktigt. Det har faktiskt... Bertil Torekull till och med konstaterat det. Det har liksom Wallenberg varskott själv att det är viktigt. Så det, då är det så. Då är det så. Mm. Jag slog ett slag under de senaste föreläsningarna för det här med Sykes-Picot. Va? Och det tyckte Recep Tayyip Erdogan var väldigt bra gjort av mig. Så han gick på bollen direkt och sa då att Turkiet är klara att normalisera relationerna med Armenien, säger Recep Tayyip Erdogan. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Och varför är det så speciellt i den meningen? Därför att man kan väl säga så här, det här handlar om det här Sykes-Picot-avtalet i grund och botten då. Den ena parten av det här Sykes-Picot, det är en gubbe som heter Picot efternamn, den andra heter Sykes efternamn, och han var inte överste som jag trodde, även om det är lite luddigt, för på några ställen så ser det ut som han är det faktiskt, och hur som helst, han är diplomat också, och han är en av de författarna till det här Sykes-Picot-doktrinen, eller det som skulle bli roten till det onda, eller 100 år ofred i Mellanöstern, vilket var då vad man från fransk sida och Picots sida ansåg var det bästa sättet att kontrollera Mellanöstern på ur ett kolonialväldsperspektiv. Ja, han såg ju det rätt upp och ner. Ja, och det är så att det här finns ju på Wikipedia, så det behöver man inte liksom leta ihjäl sig efter. Och det var ju så att det här skulle ju då ske enligt den här treententen, men i treententen ingick ju Ryssland då i det här sammanhanget, och det var ju inte, bar sig inte bättre än att den första som skrev på de här grejerna då 1921, det var Lenin, och Lenin var väl så vitt det var känt i alla fall del i någon form av, vad ska vi kalla det för, revolution då, mot tsaren. Konspiration? Ja, men det, nej, ingen planering. Nej, det var en stundens ingivelse bara liksom. Ja, det var ju liksom, det var som det var, och det är bara att läsa in sig på det här. Det tog 5 minuter att läsa, knappt det i alla fall. Och han utsåg det högskommissionär i Palestina och i Syrien mellan 17 och 19. Ministerfullmäktig 19, högkommissarie för republiken Bulgarien 20 och ambassadör i Argentina. Majoriteten av de arabiska länderna betraktar Picot då i ett starkt negativt ljus för hans roll i att leda avrättningen av arabiska intellektuella. Och framförallt handlar det här då om det arabiska upproret 16 och vad som hände där, som jag pratade om när man gjorde Saudiarabien till vad det var. Där hade alltså den här Picot så mycket inflytande, fast det här var någonting som sköts av City och London. Men som vanligt var den djupa staten vad det var, och omvärlden uppfattade som att det här handlade om en konflikt mellan länder. Vilket det aldrig någonsin gjorde, eftersom hela den här prylen alltid handlat om de här enskilda företagsintressernas vinstmaximering. Det måste man komma ihåg här nu. Och hans nyckelroll med Mark Sykes i Sykes-Picot-avtalet är alltså det som man ser, men så pratar man om det här i termer av länder, när det egentligen inte alls handlar om några länder, utan det handlar om de här bolagen i grund och botten. Och Faisal då, som var kung, han betraktade Picot som en krigsförbrytare, därför att Picot skrev upp på papper som avslöjade arabiska nationalister. Detta resulterade i att de namngivna personerna dödades. Det var väl inte sådär jätteseriöst gjort kanske. Men absolut inte minst, så dessutom anvisar han indirekt ottomanerna under det, anvisade han alltså ottomanerna under det armeniska folkmordet, när han drog sig tillbaka själv då från den franska armén och lämnade armenierna försvarslösa. Ja. Så kan man också göra. Ja. Mm. Och det där har ju satt sina spår i historien. Mm. Så är det. Så var det. Mm. Och ja, det här kanske vi ska ta några gånger till. Men det här sitter alltså ihop. Och det kan ju vara så här nu då. Jag säger inte att det är så, men man skulle kunna tro det i alla fall. Vid den här tiden när det fanns annan delegationer där nere,
på plats då, som sedan har blivit turkar och avsade sig till svenska medborgarskap och så vidare. Då, man skulle kunna tänka sig att Recep Tayyip Erdogan faktiskt har klarat ut och skicka underrättelsetjänsten för att ta reda på hur det här förhåller sig. Och att han har fått reda på hur det förhåller sig, att det här är någon form av konsekvens i den meningen. Att den här teatern har ju aldrig varit någonting annat än en teater avsedd att gynna den djupa statens intressen. Det har aldrig funnits någonting annat, någonsin ens. Och det är väl dags för människor att begripa det i en större utsträckning än som var tidigare. Ja, tack. Så kan vi säga. Då har vi varit väldigt snälla i tonen som vi alltid är. Jaha. Tekniska problem för 911 eller 911. Boende kan inte ringa. Och ja, jag vet inte. Det är väl som det är då i det här. Och ja, jag vet inte vad vi ska säga. Den här 17-årsdagen då på en gång kanske istället så fick siffran kul. Kanske. Men ja, nu ska inte vara sån. Nej, nej. Men lite sådär. Ja. Ett jävla stök i New Orleans i alla fall. Ja, men precis alltså. Ja. Ja, och det blir bara bättre med Turkiet då givetvis. Ja, och Erdogan, han kör på. Tänker då erkänna talibanerna som Afghanistans regering. Och han tänker då signera till ett kontrakt, ett litet avtal som handlar om driften på Kabuls flygplats. Mm. Efter att USA har lämnat det där. Och sen kan han även tänka sig att köpa mer S-400. Ja, men lite Ryssland, grann sådär va. Ja. Trots att USA tycker han ska ge fan i. Ja, exakt alltså. Men han ger fan i att, ja, han säger att han tvivlar inte på att Turkiet köper in ytterligare parti med det här luftvärnssystemet. Det kan bli så. Ja, precis alltså. Och ett nytt kontrakt kommer sannolikt att undertecknas i slutet av året. Och ja, jag vet inte, han hade varit på besök i Bosnien-Herzegovina på söndagen och sa att försvarssamarbetet med Ryssland expanderar uppenbarligen av upphandlingen av S-400-missilsystemet förväntas gå smidigt alltså. Inga större friktioner där vad det verkar. Nej, men det verkar inte det. Nej, men det verkar inte det. Det verkar liksom, då verkar det vara mer friktions närvarande element i, mellan USA och ja, jag trodde du skulle säga här i Sverige. Nej, inte. Mm. Nej, men det kommer det också. Ja, ja. Mm. Nej, jag tänkte mest på NATO. Nej. Ja, faktiskt. Ja. Vi har också under de här föreläsningarna tagit upp den här historien med Elise Meitner. Mm. Och det där var ju lite sådär skojigt, måste jag säga. Och det här, ja, väckte visst gehör då hos en del människor som hade gått förbi det här huset i Kungälv där hon vistades då. Och nu är ju själva omskrivningen och hon fick ju något, ja vad ska man säga, hon fick en plats på ja, Europas fysikhistorias karta då genom det här huset då. Ja, eftersom hon inte fick någon Nobelpris. Ja, och den här soppan är naturligtvis helt otroligt löjeväckande. Ja. Och det kommer naturligtvis att komma fram. Och det är inte så att hon uppfann ju hela den här kärnklyvningsprocessen med papper och penna, säger man. Hon höll inte alls på med något tungvatten och sådär. Hon gjorde liksom inga praktiska experiment. Nej, hon bara tänkte ut det där. Ja. Mm. Ungefär alltså, som han som knäckte det ryska. Ja. Det är alltid så när det finns svensk regi bakom saker och ting. Då blir det mest häpnadsväckande grejer som inträffar faktiskt. Mm. Ja, då händer faktiskt magiska under, eller mindre. En annan detalj som faktiskt jag har intresserat mig för förut då, det är de här jävla nya lamporna, va? De här LED-lamporna som finns på gatljusen där och hur de här styrningarna egentligen fungerar. Alltså, sådär. Mm. Mm. Det sitter ju tydligen någon sån här, ja, någon form av telekomutrustning i de här då. Och det där verkar konstigt tycker jag. Ja, jag håller med du. Ja, jag gick förbi på en gata en dag och ja, nära en plats där jag vissades helt enkelt. Så såg att de bytte ut dem, det är inte så konstigt ut liksom. Mm. Ja, så hade de små apparater inuti sådär. De kunde kolla hur... Det var liksom inte bara en klubb. De kunde liksom kolla hur den här lampan mådde på något vis. Mm. Konstigt som fan alltså. Annars är ett bra sätt att kolla hur lampan mår, det är liksom bara tändarna, lyserna som mår bra. Man vet inte vilka liksom. Nej, vem vet vad fan de petar in för grejer i alla dessa lampskärmar och allt som finns. Men det, vi får se. Vi har ju i alla fall SVT Nyheter. Tack och lov.
Vad vore vi utan SVT? Vi skulle famla i blindo i mörkret, snubbla och slå oss hela fördärvade. Utan SVT så stannar svenskens liv. Ja, och nu? Nu kommer kraftsamlingen. Nu yes. ska det kraftsamlas. Nu. Ja. Kring klimatbevakning. Klimatbevakningen. I detta ska man komma ihåg då förresten. Runt nyårsskiftet där. Så han, vad heter han? John O'Keefe, som har projekt Veritas. Mm-hmm. De hade någon CNN-snubbe där på tråden. Men han trodde tydligen att han var på Tinder-date eller någonting. Uh-huh. Någon, men hon hade ju kameror och sådär med sig. Mm. Och han säger det rätt upp och ner där, att nu när de blivit av med Trump då, han tror ju att det är mycket deras förtjänst, deras propaganda då, för CNN var ju inte så uh-huh. positiva till uh-huh. Trump. Nej. Och efter det, nu när det var klart och hej och hå, så säger han, och detta är alltså kring nyår då, då säger han att nästa stora grej blir klimatbevakningen. Men SVT är ju ett halvår efter liksom, mer än då, de är hopplösa. Men nu? Nu kommer de, nu kommer de alltså. Äntligen ska Greta komma ni, till sin rätt. Ja, jamen, nu vet ni, nu blir det klimatbevakning i SVT. Ja. Så nu är allting räddat. I Indien är Dumbodil med matchen, säger hon då, som är, ja, sitter i kommunledningen i Sundsvall. Och man får väl säga så här att det gamla gardet som, alltså säga, gamla socialdemokratiska partiet som nu lanserar sin nya partiordförande Jan Emanuel Johansson och så vidare. Han välfärdsmiljonär. Välfärdsmiljonären Jan Emanuel, ja. Ah, ja, ja, ja. Ja. Det är nog så här trots allt med det här gamla socialdemokratiska partiet. Det har nog sett sitt bäst före datum för rätt länge sedan. Mm. Och nu när verkligheten knackar på dörren, vet du fan om det blir så mycket kvar egentligen, va? Nej. Och inte mig emot, det ska jag väl också säga. Jag kommer gråta med sömnlös alltså. Jo, första veckan så det, men sen det går över. Ja, efter ett år går det över. Mm, absolut. Precis. Tiden läker alla så. Ja, ja. Du, ny avgift på el när laddbilarna blir fler. Ja, är det, ja, klimatsmart? Det är något så in i helskotta, det begriper du väl? Ja. Det är, nu kan du inte förstå att det är mer klimat. Det är bara grön el. Alltså. Ja. Och sil också, så de silar bort den andra elen som inte är grön. Ja, faktiskt. Mm. Det är helt jävla säkert. Det är så alltså. Det är bra. Det är bra faktiskt. Ja. Du, här är nästa bransch. Xi Jinpings skottglugg här. Och det kan man väl säga så här. När Xi Jinping flaggar för räntehöjningar för att ruinera befolkningen, för att de ska vakna till att systemet är ett värdelöst system som måste reformeras. Mm. Då känns det som att det ligger i farans riktning att Sverige inte klarar sig så länge till undan den typen av information. Ja, så kanske. Ja, en rejäl jävla räntehöjning här i Sverige, så kan vi säga, så då har vi i alla fall folk på gatan tämligen omgående. Ja, det är helt jävla garanterat alltså. Och möjligen är det som behövs liksom. Det kan ju vara så illa. Ja, det kanske till och med behövs Jan Emanuel Johansson som president, alltså innan det, folk fattar att de är lite blåsta. Det kan behöva göra så nattsvart mörkt i det här landet så folk liksom känner sig piskade och bara letar efter ljusglimtar. Ja, men lite grann så. Vi får se. Ryssland hoppas hur som helst att de här vapnen som övergavs av amerikanska reguljära förband i Afghanistan inte skulle komma att användas i ett presumtivt eller potentiellt inbördeskrig. Mm. Och man får väl ändå säga så här, vad är fan förutsättningen för ens ett inbördeskrig? Liksom? Ja, det är ju att få rimligt jämbördiga parter kan föra strategisk planering upp till regional nivå, brukar man säga då, för att vara lite sådär svepande. Och det här är naturligtvis, nu har de fått då helikoptrar och såna här grejer, men normalt sett är det som vanligt att det krävs en viss utbildning för framförande av fordon då i största allmänhet. Amerikanska stridshelikoptrar icke därmed undantaget alltså. Nej, absolut. Det är inte för en var att hoppa in och köra som man vill helt enkelt. Det kan jag säga utan att någonsin har varit i en sån, så kan jag säga att nej, men det är så. Nej, det finns inte helt enkelt. Det är lite löjligt helt enkelt. Och ja, Ryssland är ju så att säga
insatta i problematiken. De är väl insatta. De vet hur spelet och utvecklingen går för att skapa den optik som krävs för att människor i väst ska börja förstå det här bättre än vad de gör just nu. Och det här är vad vi ser framför våra näsor. Och de är tålmodiga. Ja. Så kommer Carl Bildt och säger, ingen stjärnstund för amerikansk utrikespolitik. Ja, jag vet inte exakt om... Carl Bildt har aldrig haft en stjärnstund. Så skulle man kunna säga. Man kan också säga så att säga, Carl Bildts stjärnstund är förbi för länge, länge sedan. Länge sedan, ja. Precis. Det är så jävla, ja. Han är så jävla rökt alltså. Ja, så och jag är inte det minsta ledsen för detta. Nej, det är, faktiskt. Det är en jävla obehaglig människa tycker jag. Ja. Ja, och så är vi tillbaka där vi börjar. Dagen före då 9-11. Det vill säga, då stänger Danmark ner hela Danmark och flyttar till Island. Nej, det gör de inte. Utan de tar bort allting vad covidiotin heter. Ja. Det vill säga, man avslutar den här eran som började med kriget mot terrorismen. Och det kan man väl se lite grann som att gå i en liten cirkel och knyta ihop säcken. Mm. Och med det temat så att säga, kan vi konstatera att amerikanska militärer också börjar fundera på att knyta ihop säcken. Och man tar upp det här militära ansvaret som faktiskt finns jämt emot konstitutionen och vilka åliggande som finns i den saken. Och det innebär att i amerikanska sammanhang så har man inte glömt bort det här med att ett eventuellt angrepp på den amerikanska befolkningen med biologiska vapen kommer så att säga landa i knät på några som har till uppgift att se till att det förhindras. Mm. Så kan man säga. Mm. Och ja, vi får väl se hur det här utvecklar sig. Men återigen, det finns vissa fundamentala saker som faktiskt gäller i så mått. Och det får man inte glömma. Ja, alltså när de utgår ju trots allt från någonting när de agerar. Och när man då från svensk sida i de här sammanhangen börjar då, ja vad ska jag säga, uttala sig om lite, som vore det ett historiskt faktum då, lite mer eller mindre, så kan man ju säga då att jag tror inte att Leo Lagerkrantz och PM Nilsson och det här gänget på Dagens Industri som jag har haft tjafs med sen då början på 2000-talet, där Newsmill var en sån portal som man höll på med diskussioner och såna grejer. Det var bråkjämt alltså. Och man kan säga att det här, en artikel i Dagens Industri idag då, skriven av PM Nilsson, när man då rakt av ställer frågan så här, alltså öppet så här, så vad gjorde vi i Afghanistan? Mm. Och man då tar som vanligt och reciterar då de gamla såna här, vad ska man säga, friskrivningsklausuls författarna då, ja, Wille Magrell och de här gamla vanliga sådär. Och det känns inte som PM Nilsson skrattar hela tiden. Nej, han skriver, det gör jag inte. Ja, man kan väl säga så här, i efterhand så vet vi att svenska, jag tar slutet och så här. I efterhand så vet vi att svenska försvarspolitiker anser att det var i Afghanistan för att investera i lojaliteten med USA, vad det nu är värt utan NATO-medlemskap, samt att tunga bedömare anser att svensk trupp inte gjorde någon skillnad, vilket är bittert för alla inblandade. En större öppenhet om mål och syfte och ett ärligare sätt, mer ärligt heter det egentligen, men skitsamma än svensk alltså. Ja. Ärligare bruk av rätt ord hade skyddat den bättre, inskärpt allvaret, kanske tvingat fram en skarpare strategi och en bättre veteranpolitik. Som man gjorde med och i Afghanistan får man inte göra igen. Och man kan, det är helt jävla säkert. Ja, det är helt jävla säkert. Det kommer de aldrig att göra igen. Men det här är ju liksom en litania i frågan om urskuldande. Mm. Och det är ju inte så att ingen vet vem fan PM Nilsson är, va? Eller Leo Lagerkrantz i det här gänget och vad de har pysslat med. Och befolkningens ohöjda glädje kommer ju naturligtvis visas i den saken. Det är ju helt självklart. Och det blir ju inte just mycket bättre av det här heller då. För, ja, man som säger, hur långt bak behöver man gå för att se när han är liksom helt... Ja. Jag glömde, alltså PM är en personlig favorit. Så där, i och med att han då uttryckte i någon artikel för ett gäng år sedan.
Ja, det här med Still Life. Ja, Wallenbergs ägande i Saab berodde på deras stillsamma patriotism. Och liksom ja, just bara, precis. Wow. Ja, ja. Han kanske inte menar, men det är väl snudd på, man hoppas att han finns i ett sådant ansiktsigenkänningsregister. Och ja, sådär alltså. Nu när jag ändå... Ja, vi får lassi. Ja. Man kan väl säga så här, de här två människor som... Wilhelm Agrell då och sen en socialdemokrat då som har varit inblandad i det här Tone Tingsgård. Så Tingsgård är skoningslös i sitt slutomdöme. Den svenska militära insatsen ledde inte till att ett enda mål uppfyllde. Det blir en ganska dålig måluppfyllelse kan man säga. Så ingenting alltså, noll. Talibanrörelsen hade utökat kontrollen av landet. ISAF hade inte stabiliserat Afghanistan och de afghanska säkerhetsstyrkorna präglades av dålig ledning, dålig utrustning, korruption, omfattande desertering och hög dödlighet. Bara under 2015 dödades 7000 soldater från regeringsstyrkorna. Men då ska man ju ändå i det här ge så där, tvivlet ett lite utrymme i det här. Därför att, ja, vad ska man säga? Den djupa staten är den djupa staten och den djupa staten existerar. Den djupa staten bedriver verksamhet i Afghanistan av med olika syften än vad det här man ger sken av i den här artikeln. Så där. Men att man överhuvudtaget är tvungen att vända sig åt andra hållet nu, det är ju så att säga en stor förändring ur ett opinionsbildningsperspektiv. Så kan man väl säga. Där hör man lite skrikande fotsulorna. Ja, precis. Ja, alltså. Lite ja. Och för att dra ihop det här ordentligt då, så har man i amerikanska medier konstaterat att Biden praised Wallenberg for but now betrays his legacy in American Enterprise Institute. Alltså det handlar om Raoul Wallenberg och det heter underlivsporslinet. Och det är samma Raoul Wallenberg med handlingarna hos Stalin som skulle användas som utpressning på resten av familjen Wallenberg. Mm. Som hade samarbetat med nazisterna så långt före 1938 och så vidare i all vanlig oändlighet. Och med det, kära vänner, nu så är vi klara med dagens måndagsmys av inlett veckan. Och som vanligt ska ni ha stort tack för allt ni gör. Tack för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni följer den här kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlroberg.se. Tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten. Och jättetack för allt ni gör för oss när det gäller den här turnén. Mm. Faktiskt. Otroligt fantastiskt att få vara med om det här. Ja, det här går jättebra. Det är ett annat privilegium. Med det, kära vänner, så tar väl jag och Conny önskar er en, som man säger, en trevlig måndag. Så återkommer vi på onsdag och sen är det föreläsning på torsdag. Ja, trevlig måndagkväll. Ja.